Hej på dig, Eskil. Hej. Går det bra? Det går bra. Nu ska det bli najadlax. Ja, du verkar ju lugn som en filbunke. Det är lite, har varit lite grann av en anspelning. Mm-hmm. Kul ska det bli. På med en asiatisk dressing med bland annat risvinäger, soja, ingefära. Och så strös lite sesamfrön och salladslök över. Det ser jättegott ut. Ge mig förklädet nu så serverar du. Till förrätt najadlax med asiatisk touch.